God dag og velkommen til Tjatje. I dag kommer Tjatje snakka om cannabis. Skal det legaliseras? Skal det i framtiden være muligt å kjøpe joints i førjon? Være muligt å kjøpe cannabis i handelen, altså det muligt ved sigaretten, eller det nøyet å gjøre allmänna stånd, så som vi kjenner det ved rusene, her folk kan kjøpe joints og cannabis i allmänna handel. Eller spurningen om cannabis skal legaliseras purast av borste vi. Skulle vi halda fast ved nuvarande lovgave, og i greit og tydelig sier at enkvar nusle av cannabis er lovlig? Det ikke tilvilt at politiske ungmannafellen tjekka som det i det. Fyrre i år var fellesskaperen 420 hampafolk sett av stånd. Sambart allmänna Facebook-syne er endamal i fellesskapen at kunna om hamp og arbeida fram mot en legalisering av økene. Senast mange årene har vi tidlig alt sjå dier til okkom. Valentine's Day, Mamma Day, Down syndrom, bare for å nevne nærkere. Leier den 20. april er alt sjå cannabis-daver. Hetta hever fellesskapen 420 hampafolk tidlig tilsyn. Kommande leier der vil tiltak i Speakers Corner i Torshavn, her fellesskapen skipa for konserton, røvun, basen og øron. Endamal ved tiltaken er av varspa jås og legalisering av cannabis. Det er i kjallarvøren av hæson at ombøyne for politiske ungmannafellene tjekast om eldfima evne. Arn vi byrja kan jeg skøyde på at vi tar gjør samråd vi arnfinn i byrstene, vi er en av stidtakaren til 420 hampafolk, en så vi tar gjør samråd vi nærmengar av begge studenter og handskående. Det kommer et til sætene. I rasanrum sitter ombord for Huxa, Unga Tjåvelde, Sosialistisk Ung og Ung for Midtlasjen. Roe B. Poulsen ombord Huxa, Tor Marne Veie for Unga Tjåvelde, John Areine for Sosialistisk Ung og Daniel M. Johansen ombord Ung for Midtlasjen. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Vi ber bare beina ved. Roe B. Poulsen, kan du helt stort greie fra hva Huxa helder om alle? Skal cannabis legaliseres? Ja, jeg vil si at til Rangenevi om at Huxa helder at cannabis ikke skal legaliseres. Vi har egentlig trobult vi har funnet några årsøk til at dette skal legaliseres. Jeg vil si at helder tvørster måter, så mener jeg at han logan som vi har det kanskje skulle være helt, med til annet til at man i det har løyvet til at innflytta hampfrø, og her har jeg sett alltid eist til at logan tjokken er egentlig lint til det kommer til revsing for de som smukler cannabis, så vi er helt greit måte just nu. Takk for det. Tor Marne Veie, hva sier Unga Tjåvelde til dette? Og Unga Tjåvelde har kjent stunder til at område male, og vi tar ikke, eller vi tar ikke tid en greie støve, men vi er selvsagt sinne til å ta Tjatje opp, og vi har alltid at det er overførst at hampafolk viser og trobeleggene og tårer å ta mal opp, tror jeg at førjen er nekve evner som ikke får at det vidger som det skulle. Men som sagt, så har vi ikke tid en greie støve kors 4 eller måter. Takk. John, for Sosialistisk Ung, hva er det tid om dette? Ja, det er sånn at evne vil se aktuelt i søstene, og vi til Sosialistisk Ung valgte sånn at have arbeidsgiver om dette evne, til jeg vet at det er viktig at man hører jøkken tingene ved godt, og vi kom fram til støve at vannsaner er større og tyngre enn 4 måneder vi etno cannabis, og tog med vi at det ikke er skjønligt for heltene at man skal legalisere det. Takk for det. Og sørst, Daniel M. Johansen for Ung for Midtlasjen. Ja, Midtflokken OFM hever aldren vært 4 i hash, og det er ferdig aldren være, og jeg må si at det er pura enig råd at han sier at loven skal heres i hesten økene. Nu har vi gjort en sindra kanningen. Om du brukar til jaunan, er konsekvensen at du blir sløver, skjeiner, lykaglever og konstrerer. Og at når langere du først ringt stort minne og ringe innlæringsevne. Flere mennesker, helst hei vi følsomme sinnaleie, kunne utvikle psykose. Hetta gott at det omdiskutera, men sattni åren har visendaliga kanninga vust, en sammanheng mittlen hash og psykos. Vi da ser hvordan folk er ferien av hessen, hvordan det er leien til at han er veri av snær, så alt det goa som folk sier kommer av hash, hadde ikke gjør oppfyrt det ringa som det gjør alle folken. Takk for tid. Armin for å gjøre, så skal vi høre hva Arnfinn av Byrstene sier om legalisering av cannabis. Jeg har en av tog arbeid ved det som jeg kaller ekor utenar her i Førjon. Det ganger ut på at vi i Førjon borde dyrke akkur egna kjærafjøver, og eisne etterlyser omkvarvstående meira fjellbrøtt planteløy, hvis jeg kan si det så. Og særlig byggemateriale har omkvarvstående tås om treluknande planter. Det har vi ekor utenar visjonene som er sammansatt av innskyld fra omkvarvstående, Tarvi i Førjon og mer, og Agrotech.
Agrotech er en sånn visendelig privat stående i Danmark som gjør oppgaver for EU og for danske staten. Missionen inneholder eisende hamplanter. Og jeg tror at jeg har haft så ringt vi at vi har samlet AHA og penger til en demonstrasjon av sånn her. På grunn av at det er øtte for tabu og kriminalitet som er så fullt av ampa, som jeg kallar det, og ikke hampa. Og så samtidig så synes jeg det her globale tjetje om evne cannabis og eisen utenfor hamp. Så jeg valgte bare å teka alt vi. Jeg halte det en 34 suger av hamp og cannabis som er relevant her, og ekkur utenfor hamp som er lovligt. Det er bare en parster av det. Tid har vært tiltak og i Speakers Corner vikskiften. Hver bare er dit vi her? Vi har gjort en serie gav samstagsavtale vi okkara, og vil jeg først og fremst takka dem for det. Okkara orska så det var til, det kunne komme og prøve. Okkara 420 tiltak, som man kallar det, til ikke annerledes enn til dem i Nabbekunnsjåkom. Vi har skaffa et størst anlegg og fyllt det vi først kontollager. Og her er alt fra Jakob Eli, Samer Ansfjall, Magnus Sørensen, til The Happening og Reduced to Ash. Det er sånn vittlemusikker. Helt og svært godt alt. Og så har vi list og forskjellige hampavører, som vi kallar det. Boilet øl og gåa mat, Atlandeien. Og AHA verda taler ved reisene, og open mic til de som, altså vi snakker, hever hoa sier nekka om evne. Ja, så har vi også fortelja fra Løgmanne, Hei Morsensen og Sjur Høygård reisene. Alright, men hvor skal hamp og cannabis legaliseres? Som utgangspunkt vil jeg si at grunn nummer 1 er at vanlig hagtall sier 5% i sånn London som dammer cannabis, og det er 2000 folk. Hvor skulle vi ha 2000 kriminelle folk i førgen? Det gjør ikke kriminellt utan bare til at det er kriminellt å røyke. Og det er eisen klokkeklart prekk for at i heimen nå er det rak hver cannabis, altså hver man finner til at cannabis er godt som heilevaver, så det. Og hvor skulle vi utelukke at føringer som er 20 får den beste heilevagen, som er nemmere å få og bøyler og helsegøver. Og at jeg vil utenfor hamp, det er lovligt, så det bjørst ikke svære på det. Hvor er vånene? Tror du på at politikerne færre brøyde lovene? Vånene er helt gode. Det er klart at tingene brøytast, og det er ikke langt til det er lovligt i ødlen landen i USA, ikke bare i nøkken staten. Og USA har eisen meldt ut at her globalt færre rota opp i sånne her war on drugs som tar her største. Og så for akkurat for 20 hampafolk handler det bare om å fylle seg vi. Og særlig Danmark, som er vi i fronten, er vi at gjøre en 3 år atlan vi rundt om å selge cannabis lovligt. Og det som hender i Danmark og arbeidska fører forferdelig kjøtt. Til dømes i Holland hver det har lovligt å kjøpe hash og lunge som vi ødelig vita. Her har selgerne alle tøyne vært kriminelle. Altså, tar skaffa hash og lovligene til en stor svarte kriminelle marsknaver til å forsøyne bei Danmark og Holland vi hash. Og det vil USA nå brøyta, så at her lovliga kunne forsøyne søgnomborgaren vid cannabis. Og her får nok eisen eksportera hampaprodukter og cannabis heilova og eisen til landene som man veler at til løyva røyja for stortleggere. Det er for eksempel Israel som er fremst innanfor cannabis som heilevasøydene. Vi snakker om noen måneder, så er det globalt aksepteret. Og ja, til USA er av vi utenavhamp, så halte jeg vi bare skulle skunde oss sammen med Agrotech og finne til i leie i førgen, så kunne vi gjøre verdens beste papir, eller akkurat annet av 30 000 vøren som cannabis hever. Ja, jeg har finnet en sindre respons fra politikerne i førgen, særlig innenfor utenavhamp. Her er det AHA-er og utelukket ikke. Det allmänna officiella responsen, eller hva de skal si, det har vi finnet, og det er at det er 100% dangstmålsøkje. Det er irrelevant å henvende seg til løgtinget og landstyret. Det er dangstmålsøkje, og det vil si at det er Sundhedsministeriet i Danmark. Så den brøydingen som kommer fra Jon, hun kommer fra Danmark og Sundhedsministeriet, løgmauer og hinne standa og hitja. Og boja, vita hva det verer. Altså, vi kunne gjøre kunngjører og så til disse lovene som er fra Danmark. Men det skal være samstarv i Sundhedsministeriet, og her har løgmauer faktisk sendt med. Men om nu det blev lovligt, hur skulle samfunnet så bli kipa? Skulle det vara löftet att ginges så ut i allmänningen och rökte eller? Ja, og det er det faktisk ikke olovligt å røyke og være skriver. Altså, det er ikke olovligt å hava det i kroppen, men det er olovligt å eie og selge og kjøpe. Så hvis det er noen brøyting, så blir det nevan strengere at det blir olovligt å genge gøtten skriver. Altså, du vet ikke om jeg kan si de her skriver på nå eller andre.
Spårningen här som det är blivit lovligt, här snackar man om hur vi gränsen att köra bil och så till, alltså de som brukar dem medicinskt, de har man inte kroppen och de som röjer den i mitten, de ska lyda till sig timon, alltså kan man kan mala kroppen och det är skai och så. Det är till här diskussionen kommer att vara. Hatta var Arnfinn av Byrstene för 420 hampafolk. Kvart säger till rasen om det. Vi börjar bara till Daniel. Nu snackar han om att till ett hemsrak som vi är för framåt och där stackar till förr. Jag har inte att hemsrak är så öliga positiv och du skulle ta allt till förr. Alltså vi har en öliga kedjan tendens att gänga touch och att när Danmark ska göra också ta det till förr och det har inte ett argument så själva. Och så snackar han som jag hade så öliga vittlajant. Han snackar om flera slövhamp. Det ena är hamp till utnäin. Och här är inte som du kan röja eller bli skriver eller näka av tog som man snackar om är allåligt. Och jag är nog ganska svårt emot det att det blir brukt till isolering eller något annat. Och så snackar vi om det som är hasch som man röjer, som är räknar vi att hit brukar bära som ett argument för att gå med över att smuggla bergen. Och det är vi största mot. Det är det som gör folk skriv. Roe? Ja, nu ser Arnfinn att heter det Dansk målsökje och att hvis det Sundhetsministeriet i Danmark eller danska Folketinget väljer att göra det till små vita att adoptera det, men jag vill säga att vi har några folketingspolitiker och är vanligt överförande att det kommer nyast och i tullövertexten och standard den är lower inte gällande för Grönland och Färöarna som vi så många nörd. Men här vi utnämner han på allt jag har alltid en sån kamouflering. Jag har alltid sin stottel det är tilltaget 420 eller 420 som det kallar det här vi skulle snack vi utnämner han på gera och att röna skjuta sin undra vi ska göra på vidare projekt på för vidare just väst på och i sanna det är inte bort till orsaka av att det får då flottning hvis det skulle till utlandet men det är radio som man ser i Danmark alltså och Holland är vad vi alltså sätta restriktioner då kvar du kan få fäder och hamp och i Danmark är det en helt annan trubbel så kan släcka sammanlagna för i Danmark vi har sån öppen alltså i Danmark också inte att några tås om alltså till dem enaslisten det har lagt uppskott för fram om att legalisera hash till att Danmark till gångsleden att man med i Danmark till gångsleden till hash lugga stor som för köpa sån sådär vatten så det är faktiskt restriktivt det som man rör i Danmark och i Holland så jag håller att vi må inte bara röna att följa vi till att några andra gör det. Vi kunde inte vara kopisamfälla, vi må kunna sätta några egna videor och kvar för samfälla vi skulle ha. Och till spårningen till medicinskt cannabis så hade jag det syns håll i hött jag kvar här och så gärna sitter uttala sig för kvar det går för hälsan att folk så vet jag att hälsoverk för vi vet att landslagna vet ha imiska är instanser som vissa landslagna eller några andra timon kommer och säger att ja men nu vill jag gärna införa cannabis som ett medicinskt ämne till att det visst av granskning och visst att detta kan hjälpa imiska så tycker vi att några har haft en trubbel vi att hälsoverk gör det där. John, du är vi mer lata. Ja, det är nämligen som Rose säger att det viskar som en kamouflage, det blir allt våvet samman till tunna. Och i samband vi att Arnfinn Byrstene uttalar sig om agrotech nere i Danmark 4 år i utvarsen så var chefen nere för agrotech framme och säger till att det var dårst av särsta och att det alla helst inte förbereda till överhuvud att få det att gänga för jon. Tog ju alltid att det här är bara en undanförsla för något helt annat. Så att det till helvain kvar är hälsomyndigheterna tar inte biomöta, tar inte spårstomta. Det är en enskild personer som är gott nu och vill ha det. Jag vill tro att det var hälsomyndigheterna som kunde säga vad det är bruk för det och jag tycker vi fullt och fast på att han heilvablen som det här var som döjvande och allt annat att han finns och i förjon till ett läge där längst över på efter att nu cannabis. Så att det är ganska bara en undanförsel och inte annat och det är bäst check men det är inte det som är igång live nu och så. Torman Veje. Jag hade inte vi skulle se dock ner och skjuta hur ska den ner på vägen. Tror jag att det visar sig att bäj i Grönland och i London bäj i Sydamerika och i Nordamerika istället. Här börjar man att ta restriktioner är som är det. Och det är särskilt vi tror för att komma till kriminella undervärden till livs. Och för att installera alltså cannabis som medicin. Och det har visat sig att det är bäj goar och ringar rönter. Och jag hade inte vi skulle ha benchen i förrjun för jag kanske äsna för in och göra några egna rönter och kanske få landstörre eller hälsomyndigheterna göra en mätning om
hver avleikere heter haft, og hvordan skulle en eventuell implementering av kriminalisering se ut i førgen. Ikke se at dere kjøter huskot nye på en av veien, og ikke tåre å ta kjøtjo. Det er alltid jeg vil slede være. Tack för det, Daniel. Jag hade ett öliga snett argument att komma se att hade en för att släppa av kriminaliteten. Så öliga nämt att släppa av all kriminalitet hvis du bara tar och ser allt lovligt. Alltså så kan spara fjärna politi så har det helt inte utrustning helt så land någon allt möjligt såna. Alltså kvar för samhället hade vi bo i ta. Vi vet att det här får sig att avska folk för att det kan finna på att göra att det är avska just. Att det ger inte gagn på någon som helst mat en sån joint till samhället och då är absolut inte så att det kan vara förnuftigt att kämpa för så hårt ävne som att det är. Och i min princip är akkurat hatt ävne inte en gång att ävne som är värst uppe att ta upp till check. Men nu tar cannabis är olagligt för det så inte till bandakriminalitet med landa. Vad säger du? Bandakriminalitet. Och ta för till bandakriminalitet, alltså så må vi kämpa bandakriminalitet. Vi behöver inte kämpa för att göra det lagligt så att bandakriminaliteten får fri till arbete i sin omstå. Bra. Ja, jag håller sälja till vi kriminalitet till ett argument som man brukar nägga i utlandet men till det är inte tomt argument alltså till att bandar existerar inte orsaka av att cannabis är olagligt. Bandar existerar och tar hvis du ger cannabis lagligt så skulle det nog finna något annat tjäna pengar på så att man säger att man vill bäsa det kriminella i undervärlden lukar som att ta hela uppskriften på att ger cannabis lagligt det är sånt tappligt alltså. Tomarne. Nej, men nu har vi ett imisk slö av stimulanter som är lovliga. Vi har cigaretter och vi har alkohol till dömes. Och vi har rönt att just alkohol olovligt. Vi vet att det här rickar, ja. Vi har sett att eisen i utlämning hur det här rickar. Det är öliga sjaltarna för på den bästa lösningen. Och jag hade skulle vara öppen för att hitta efter om det kanske kunde vara kanske en mittenväg här man kanske inte legaliserar helt men kanske en avsomon avkriminalisera. Det säger inte att vi skulle lägga glädjebein och ta runt vi 420 hampafolk men vi måste bänka för att ta spårningen upp och kanske röna vidare mer visande och mer säkert. Tack för det, John. Ja, där vi det har alkohol som är skibundne och köknen alla öltnar till när vi nog inte släpper undan på några mata. Men så har vi ett cannabis som vi brukt av någon liten parste, samfallsparste i Österlandet. Till en stor parster och vi såg att nekva att man ända ut i slöva det blir en pars av samhället så att detta bors ur heltene och möjligt kommer kriminalitet. Just så lågt det första man går pengar så att det var satt kriminaliteter. Men det nyttar inte för att lovligt är stoff för att alltså mycket alltid. Ja, här måste tas om det måste komma är mater till oss och det är inte att ta som alkohol och skvätter mot till det. Ja, men du ser ju att det är avverkar den enskilda personen vi har blivit löver och andra liknande, men är det inte en individuell avgör? Det kan godt være at man alltid rett til at være autonomer, men en hver borger i sånn samfunn har skilte at gjøre sitt arbeid som han fører døy, og han er nok retten fra samfunnet. Det sier at du har helt noen skilte at arbeide, og det som henter vi oss ned til det at det viser at folk blir en par av samfunnet, og pluss det at det enda ute som mulig som en utreisla til forskningsfroni, paranoia og så framvis. Tack för det. Roe? Ja, nej, det var bara gatt till det vi tar marna vi var sikna avkriminaliseringen. Jag hade det alltså man ser man lukta bananer vid bananer alltså i London omkring och här var vi en stor trouble i kriminalitet just här det inte förjon. Vi har inte bandar som lukar som stora götten och tog jag där sälja hash men här ser vi äckliga skäl för som alltså i Danmark är det online 100 folk om år som får hashpsykoser och forskning visste Center för psykiatrisk grundforskning i Riskot här har gjort en kanningar som det var så 44,5% att han som får en hashpsykos blir schizofren innan för det första året och det allt är området det tar vi alltså det är skält ävne. Och jag hade inte att vi kunde inte göra paralleller mellan de kriminella undervärldarna som är i utlandet och så röna fyrtjegklockorna som existerar i förrjön och så slår vi bäsen vid tog. Tack för det, Rowan. Till få alla lycka en stort minut på att säga att det kan största mening om detta ämne. Vi ber Daniel. Ja, det är nu snackar man om att det ska vara ett EU-väl och så som samhället skruvar upp i det ser man så är det att samhället ska ta sig av en borgare att ta i hand inte klarar att ta sig av sig själv. Och här ger vi honom möjlighet till att hvis vi lovliggör detta till att göra sig inte föran för att vara i samhället och så ska samhället att nå upp till eisenpengarna för att ge oss den här personen sömntnar till livet så hvis detta ska vara EU-väl så må man eisen ta alla det här sociala hjälp
som att han har kommer ut. Tack för det. Tormar Veje. Jag hade inte vi skulle vara bänken för att ta som det där och hade inte vi skulle vara bänken för att röna lite tjätju upp på ett mer evidensbaserat stöje. Tror jag det har visst sig att här vill man över avkriminalisera och en avsamon cannabis så kommer förbruket under eller så normaliserar man förbruket en avsamon to minkar de sväre tillfällena av hashikoson samstundes vi att fast mer moderata brukare och det är samma som man nu gör vid bejrosträcka och vid tobaks nusle i förrige näst. Tack för det, Tor. John? Ja, det är bara så vi så att vi så ung vi är inte för att legalisera det, tror jag att här är fler vansar än 4 månader. Och kriminaliseringen hon vill som Robert säger Janne att hon fortsätter till att pengar skulle satt finna sån process till att det vill inte vara lösningen på problemet, det bara flytta fokus. Och att halten, alltså människor som halten vill inte fungera, det vill inte passa av samhället och då gör sådana skilter och det är en skilte att man gör sådana skilter. Tack för det. Och så står det, Robert. Ja, jag vill bara säga till att det alltså hvis cigaretter var uppfunnar det så var det även olja. Så vi vet att det är skärligt. Att hash vi kunde inte bara för att göra allt lovligt till att också annat är skärligt. Vi det folk också de tar ska ingen EU om att vi vill inte ha detta legalisera och vill hejta landspolitiker om att få stramma upp i loven och så att så läs att detta vill bast än mer än det vill det. Tack för tid. Tid Lursar är välkommen till att göra det mening. Vi har sänt sms in på telefon 505 och spurningen är om cannabis ska legaliseras i förrjun. Vi vet att det är 18 som vi är nu klar för.